Ett. Två. Kör! De är iväg i dagens fjärde lopp, Montéloppet. Från startfållan ser vi ett Quartzio Ducal, två Valnäs Lisa. Det är två Valnäs Lisa som går till ledningen. Får du rygg ett Quartzio Ducal, tredje hästen fem Dreamweaver, fyra nummer fyra Front Pace, femma nummer tre Power Memphis. Galopp då för ett Quartzio Ducal. Jag har som femte hästfavorit nio Uret, med det bakom sju Prince Knight. Ännu längre bak, 6 Flying Bolt, 8 Greenbacks och 10 Order by Box. Susanne Osterling har ledningen med två Valnäs Lisa, kommer snart upp till halvvarvspasseringen. Öppnar 500 meter gör vi alldeles strax, gör det där på 20,6. Då har vi 5 Dreamweaver som kommer upp utvändigt och ställer en fråga. Får med sig sin rygg 3 Power Memphis, men vi har 5 Dreamweaver som rids till ledningen. Ryggledaren då för 2 Valnäs Lisa, första häst i andra spår, 3 Power Memphis, invändigt om sig 4 Front Pace. Andra ytter för 9 Uret, med sin rygg 7 Prince Knight, fjärde invändigt 10 Order by Box. Fjärde ytter 6 Flying Bolt, återkommande ett Quartzio Ducal invändigt och sladdar i kön gör 8 Greenbacks. 5 Dreamweaver kommer in på upploppet för näst sista gången. Snart ridit ett varv och gör det där på tiden 1.16,8. Ryggledaren 2 Valnäs Lisa, 3 Power Memphis, första häst i andra spår. Favoriten 9 Uret i andra ytter. Tredje utvändigt 7 Prince Knight. Tredje invändigt 4 Front Pace. Det är de främsta hästarna när vi svänger in på näst sista svängen. Då har vi 9 Uret på gång i spåren. Avancerar snabbt fram utvändigt om 5 Dreamweaver. 5 Dreamweaver får nu sällskap av 9 Uret. Med ryggledaren 2 Valnäs Lisa. Tredje häst på innerspår 4 Front Pace. Tappar nu från utvändig position 3 Power Memphis. Vi koncentrerar oss på dem där framme. Vi har 5 Dreamweaver, 9 Uret. Försöker hänga på och gör 2 Valnäs Lisa. Likaså 4 Front Pace. Men just nu ser det ut som det står mellan två hästar. Det är 5 Dreamweaver, 9 Uret. 500 meter till mål. Knappt. 5 Dreamweaver, 9 Uret. Försök haka på 2 Valnäs Lisa. Även 4 Front Pace försöker haka på. Men det är två hästar längst fram som det ser ut att stå mellan. 5 Dreamweaver, 9 Uret. 5 Dreamweaver försvarar sig tappert mot 9 Uret. Nu bara upploppet kvar. Det står mellan 5 eller 9, 9 eller 5. 5 Dreamweaver, kanske att 9 Uret har kopplat ett litet grepp. 5 Dreamweaver vill dock inte ge sig. Provar längre ut. Jag också 2 Valnäs Lisa och 4 Front Pace. Men vi har kopplat ett grepp här. Har nummer 9 Uret. Segern är klar. Nummer 9 Uret. Ja, då har vi Uret och Ann-Charlotte Arnesson tillbaka i vinnarcirkeln igen. Hur kändes det? Ja, han var lite ringrostig, men det känns fantastiskt att sitta på hans rygg igen. Ja, det såg ju ut som ni hade en ganska, du hade någon halv längd i sista sväng där. Ja, jag hade ju inte börjat rida på honom förrän vi kom in på rakan. Men Dreamweaver bet ifrån så att han fick kämpa. Ja, och känns inte härligt att få rida en sån här häst och komma tillbaka också. Liksom, jag menar, det är väl drömmen när man håller på att de är så här bra löpare också. Ja, det har varit 2 långa månader. Jag har längtat efter honom varenda dag. Så red jag på ett jobb på honom för 14 dagar sedan och man får gåshud när man sitter på honom. Förstår det. Stort grattis. Tack så jättemycket. Det var väl det jobb Nina visste om, de som svarade inte när jag ringde och sökte i början på veckan. Här. Kom fram här. Ja, det var jag som hade ringt på tisdag. Grattis! Tack så mycket. Vad har du varit med Uret under den här perioden? Han trampas ju illa sist han startade, 21 maj var det. Och det tog ju en månad innan det läkte. Så vi har tagit lite lugnt. Var det spännande inför lopp idag? Ja, lite för spännande. Och så himla rädd att han skulle galoppera igen. Men vad bra han var. Ja, jättebra. Stort grattis! Tack så jättemycket.